speciella. Kom hit! Skynda er hit då! Tänk att stå i duschen och den var kippt. Skit det jag. Fy fan, nu går det ett rum. Ja, nu! Men, nu men han går bara långsammare. Nu snod. The postman is here. Kan folk komma hit, eller? Det är lite sisådär. Det är lite men alltså, okej. Lyssna, en viktig dag i vinterspelen. Nu ska alla gå in i X-rub. Ni behöver inte ta på er en massa kläder. Gå i samlad trupp och få där vidare information. Ni ska gå direkt. Här bör ingen tid spilla. Okay. Ja, men det gör ju så där i en kvart och väntar på att folk ska komma hit.